The sounds hurt the ones I love. David och Jörgen, vi sitter med Hanne Kjöller. Några få skälvande minuter till Daniel har hört av sig och skriva: hej, ska börja med att klara att jag inte har läst din bok eller hört något om den tidigare. Men jag har en fråga. Har du själv varit ovinklad när du har skrivit boken? Eller har du varit, har du valt att granska och publicera artiklar som följer din politiska övertygelse? Hur är det där, Hanne? Är det lätt att liksom hålla sig opartisk? Nej, men min roll är ju inte riktigt att vara opartisk heller, varken som ledarskribent eller som skribent för den här boken, utan jag driver liksom en tes. Det är ju helt uppenbart att jag säger att så här, de här mönstren finns inom journalistiken, och sen så letar jag efter exempel för att visa det då. Och det är klart att, jag menar, hade jag skrivit en bok som handlade om att all journalistik visar på en komplex helhet, då hade jag kunnat ta säkert hitta andra exempel som hade stärkt här. Utan jag visar liksom en avart, tycker jag, av journalistiken, eller liksom en tendens. Men däremot så tycker jag inte att jag har tagit fall som liksom styrker mina politiska uppfattningar på något sätt. Men sen är det, utan just när det gäller, jag har ett avsnitt som handlar om migrationspolitik, om invandring. Och där är jag jättetydlig med att lyfta fram det här, att det är liksom hederligheten jag eftersöker. Jag vill ju personligen gärna ha liksom en väldigt stor invandring. Jag vill, är otroligt positiv till arbetskraftsinvandringen och till att människor får komma hit och söka sin lycka här och så. Men däremot så ogillar jag skenheligheten med att om man har en lagstiftning som i princip alla riksdagspartier har ställt upp på, så kan man... Jag vet inte. Nej, och så står man med plakat när människor avvisas. Jag menar, så att jag har inte... Jag driver liksom inte... I mina fall, beskrivningar av fallen, så driver jag ingen politisk uppfattning, utan jag bara säger så här, det här måste ju redovisas också. Ett fall som jag har med rör en person som inte fick ersättning från Försäkringskassan på det sätt som han hade velat i alla fall. Och där det framgår i domen att han har varit och dykt på Borneo under sin sjukskrivning, och man har gjort bedömning att han inte är allvarligt sjuk då, eller livshotande sjuk. Och då får jag också en diskussion om att det är klart att han var halvtidssjukskriven, att man måste kunna ha någon typ av fritidsintresse, men var går gränsen och så vidare. Ja. Men däremot att man måste redovisa, man kan inte bara redovisa att det här är en otroligt helt invalidiserad man och sen inte berätta att, nej, men han är faktiskt aktiv sportdykare. Silla skriver så här: Hanne, tror du drevet mot dig blev större för att du är kvinna? Ronny undrar samma sak. Jag är inne lite på samma tes. Kan det vara så? Hade han skrivit till exempel Adaktusson, om han hade skrivit boken, då hade den höjts till skyarna, skriver Ronny. Håller du med om det? Tror du det? Jag vet inte, faktiskt. Du har inte känt av det i drevet mot dig, att du liksom, att det finns med en sån uppfattning? Att det skulle vara värre för att du är kvinna liksom, och säger de här sakerna? Jag vet inte. Jag tycker andra får göra den. Andra får göra den, dra den slutsatsen. Jag kan säga att det är väldigt många medelålders män som har varit väldigt kritiska mot mig. Fan, är det som händer när man kommer till medelålders som man egentligen? Jag är intresserad av hur jag ska bli. Men jag vet inte. Jag tror det har varit i många fall mer personligt än en könsaspekt. Alltså att det är vissa som har, det är ju uppenbart att vissa har varit så oerhört arga på mig, så att det liksom inte har, det har varit nästan gränslöst. De har ju, i vissa fall så har man ju dammsugit min produktion, vad jag skrivit i tidningen, för att liksom på något sätt kunna nagla dit mig för någonting. Tror du man hade gjort det med Lars Adaktusson? Nej, kanske inte. Jag vet inte. Nej. Avslutningsvis, ett tips. Efterlysa borraren. Fråga till Hanne: hur gör jag för att ta steget från åsiktstät person med vass penna till att börja arbeta med det? Gärna som ledarskribent. Antar att borraren jobbar som borrare då. Den ödmjuke borraren. Ja. Det finns faktiskt flera utbildningssatsningar. Jag glömde säga det när vi pratade om vägar in i yrket tidigare.
Jag vet att, som jag faktiskt själv har gått också, att det finns något som heter Vänsterpressföreningen, som är, liberal var ju vänster tidigare, så därför heter det Vänsterpressföreningen, där man ordnar kurser där man kan prova på det här med ledarskrivande under en helg. Och jag vet att även motsvarande, de som är moderater har liknande, och sen så tror jag att nu har, jag läste någonstans att nu har LO, tror jag det är, dragit igång någonting också för socialdemokrater. Så först måste man bestämma sig för vad man har för, liksom, vad man är hemma i för politiskt läger. Ja. Måste man bestämma sig för det? Ja, det måste man. På en ledarsida tycker jag att man måste det. På grund av att? Nej, men på grund av att, liksom, som jag sa tidigare, att det är inte, jag, ledarsidan är inte min sida. Jag är inte där, jag kan inte skriva, om jag är jättesur på någonting. Det är liksom inte mitt privata annonsutrymme, utan jag ska ju på något sätt företräda tidningens uppfattning. Så Borran måste först ta reda på vad hen har för grund att stå på, och sen kanske göra en sökning då. Vad man hör hemma, och sen så tror jag så här att det går ju inte heller att skriva passionerat om någonting om man liksom inte tror på någonting. Det var lite det jag sa tidigare. Vi behöver ju inte skriva någonting som är emot vår övertygelse, utan jag måste ju kunna stå för det jag skriver där och de åsikter jag uttrycker. Stort tack, Hanne, för att du var här hos oss den här morgonen. Det var jättekul. Vart bär det av nu? Nu bär det faktiskt av hemåt, och sen så sen blir bänkpresshallen. Det blir faktiskt imorgon blir det bänkpresshallen. Jag var där igår. Ja, men lycka till och med inkvalningen och allt. Ja, det jag kan verkligen behövas. Det är som sagt bara mycket kvar. Du får MMSa bilder när du tar 70. Ja, okay. Då är du välkommen tillbaka. Ja, tack. Stort tack. Hej. Tack snälla.
Det var Calvin Harris tillsammans med Alesso och någon annan som jag inte ser på min skärm här. Spännande. Vet ni vem som var den tredje parten i den där melodin, så hör av er till oss. Can't Hold Us var det för en stund sedan också. Macklemore och Ray Dalton i ett sådär pinsamt närgånget samarbete. Så de efteråt så här tittade åt varsitt håll och bara... Hörrni, vi har fått in ett sms. Ja, det var... Minns ni vid ungefär 6:50 i morse? Ja, då. Då pratade vi om... Som om det vore igår. Minns ni att jag var Caroline från Tallinn? Mm. Ja. Ja. Nu har Caroline, den riktiga Caroline från Tallinn, hört av sig. Jaså. Hej morgonpasset. Just nu gillar jag inte att bo i Tallinn. Nej. Eftersom ni inte kunde ringa mig. Nå ja, jag är glad att jag fick höra min önskelåt. Goda dagars med magi med Petri i alla fall. Mm. Tack för världens bästa morgonprogram. Krama hon... från Caroline. Ja, det finns inget uttryck för vad hon tyckte om din tolkning av henne som person. Där. Det var helt rätt, nej, då, får man inte, det verkar inte så. Mitt i prick tolkar vi det. Ja, jag tyckte ju, det var en väldigt, var en stark tolkning. Onekligen. Men det var ju skönt att hon hörde av sig att hon fanns och inte var bara en juridisk person, utan hon finns på riktigt. Ja, hon finns på riktigt. Ja. Det är ju inte Tallins fel att vi inte kunde ringa henne. Nej, det tror jag. Skulle ändå vilja säga. Ja, precis. Olika problem bara generellt. Det har ju sällan med ett land att göra. Har ni varit i Tallinn? Nej. Har du? Har du? Jag har varit i Tallinn. Va, hur är det? Jag åkte till Tallinn typ när det var ryskt nyår, har jag för mig, i båt. Jag har varit så rädd i hela mitt liv för att gå ur hytten. Det var sånt jävla liv utanför. Men när är det ryskt nyår då? Det vet jag inte. Nej, det eller, måste ju vara eller julafton. Det var någon rysk, jag vet inte, det är någonting som de inte firar exakt, tror jag. Nu är jag ute på djupt vatten här, så som vi var i båten när vi var på väg dit. Men då var... Skönt att du tog den själv, för jag ville annars ta den. Mm. Ja, tack. Nej, men jag brukar vara självgranskande. Konstant. Men i alla fall, då var det var någonting som de firade på ett annat datum än vad vi gör. Det kan vara jul, kan vara nyår. Jag tror det är någonting med ortodoxt, ryskt ortodoxt. Ja. Men i alla fall, så var vi på väg över dit. Det var ett jävla liv. Men vi klarade oss. Trevligt. Och sen så gick vi runt. Men du vågade ut ur hytten då? Jag var tvungen att sitta där och häcka i flera timmar. Nej, men hur var det på båten? Du sitter på den här sängen. Ska jag sätta på en överslag för ett tag? Nej, snett nedanför. Det bästa betyg man kan ge en kryssning. Vi klarade oss. Vi överlevde. Vi blev inte indragna. Är inte det alla kryssningar går ut på? Att klara sig bara. Att klara sig hem. Ja, jag tror det faktiskt. Ja. Det är lite som Robinson är han. Ja, faktiskt. Likt. Man är mycket smalare. Och jättemycket packning. När man blek och sliten. Men hur var Tallinn då? Tallinn, för jag har en ganska romantisk bild av den här staden. Från båten såg det fint ut. Ja, det var... från hotellobbyn så såg jag absolut inga problem. Nej. Men var du ute och gick omkring? Ja, vi gick runt. Vad äter man för mat? Är det mycket kött och potatis? Kött och potatis? Det är det nog. Stekt ost och potatis? Alltså jag vet faktiskt inte. Jag tror jag åt bara någon så här snabb hamburgare. Jag var sämst när jag var där. Jag åt inte något inhemskt på det sättet. Mm. Men jag tror att det är mycket rovor och potatis och kött. Det är bara långkok. Ja, det är fördomar. Men det borde man väl också kunna få ha. Golonka, till exempel. Den här Pauls skinkstek. Det äter man säkert också. Du, apropå fördomar. Det var flera som var jättearga på mig. När jag vid kanske 7:15 i morse. Sa att jag trodde att det bara bodde religiösa i Jönköping. Ja, det var en del reaktioner på det. Jättemycket. Men jag sa ju att det var en fördom. Jag sa ju inte att det var sant. Det viktiga med fördomar är ju att identifiera dem och erkänna att man har dem själv, tycker jag. Ja, då stämmer inte det då? Att det är generellt fler som är troende, religiöst troende där nere i det svenska, så kallade svenska bibelbältet än vad det är i resten av landet. Tydligen så... Eller vad var argumentet? Hur argumenterar du emot? Nej, men att det bara är en tredjedel som är troende. Jo, fast det är väl lägre på många andra platser. Mm. Ja. Visst, men nu ska vi inte gräva ner oss ytterligare. Statistik är statistik, så är det bara. Jag kommer ihåg att jag uppträdde i Jönköping på ett ställe, och då fick jag reda på efteråt att det var någon helt... Jag vet inte om det var konfirmationsgäng eller någonting, men jag hade stått och svurit jättemycket. Oj då. Och så fick jag så här dåligt samvete efteråt för att jag hade gjort det. Mm. Men det var ingen som brydde sig. Nej. Inte du heller. Nej, inte jag heller. Vad heter det? Det var också folk som hörde av sig. Det blir lite uppsamlingshit nu, vad som hänt tidigare. Men det tycker jag är bra. Ja, den här filmen som vi pratade om, när jag drog upp ett exempel på riktig skräck. American Crime heter den filmen med Ellen Page. Där hon, där det är läskigt på riktigt, så att säga, baserat på ett riktigt fall. Så har vi rätt ut det.
Är det baserat på ett riktigt fall? Ja, precis. Jag tycker att det är en grund, det är någon slags grund man måste ha för att man ska kunna kolla på en skräckfilm. Det, måste, ja, det är ingen skräckfilm ska jag säga, utan det här är ju liksom genren drama, men baserat då på en jävligt läskig händelse som har hänt på riktigt. Ja, men läskiga händelser måste vara baserat på verkliga historier för att det ska beröra mig på något sätt. Ja, kanske. Många jag såg ju en film som heter Ritualen, The Rite. Mm. Men det sa jag ju. Den är inspirerad av verkliga händelser. Och när det liksom kommer ut i slutändan så här, numera bor fader Francis där och där och har utfärdat så och så många exorcismer. Älskar man inte de slutgrejerna i alla filmer i och för sig? Nu bor den här personen, han kom ut för 8 år sedan. Inte samma alltid med komedier, kan jag tycka. Så här, han fick senare så här, ska det vara lite skämt på karaktären i filmen. Det kan jag tycka. Det kunde jag haft med i filmen istället. Behöver inte skriva ut en del av manuset i eftertexterna. Men vet du, han som var infiltratör åt polisen i maffian. Donnie Brasco. Ja, den är ju... Där gillar man eftertexter lite grann faktiskt. Ja, exakt. Tips på eftertexter. Att han faktiskt... Har du eftertexter som du vill tipsa om? Hör av er. Ja, 72250, Peter Mellanslag och din allra bästa eftertext. Något annat du gjorde tidigare i morse, det var att lyssna på musik. Det tänker jag att vi ska göra. Ja, det kan vi göra igen.
Miley Cyrus är det som säger så. Wrecking Ball heter melodin. Vad säger ni? Ska vi slänga oss över telefonen? Släng dig över den, eller slå på knapparna istället. En i taget, tycker jag. Säger vi hallå i detta nu till Kristoffer. Tjena. God morgon. Sitter du i en massagestol nu? Ja, nu har jag ockuperat den. Ja, du har inte... Dock har jag inte satt igång den. Nej, det är bra. Är den här klassiska som finns liksom i allrummet på många företag? Där det är så här, men ska vi inte köpa en massagestol någonstans? Det är väl trevligt att investera. Faktiskt är det så står den i det här gymmet som används väldigt flitigt också. Så att, ja, det förstår jag. Många vill ta en massage. Ja. Du skrev en önskelåts motivering i fredags. Fridens liljor och Guds ljus var det mer. En fin inledning. Du får Jönköping. Ja, precis. Ja, det är jag faktiskt. Eller är det? Strax söder om Jönköping, Vaggud. Vaggud. Fast jag är ingen, jag är inte en religionens man ändå. Men nej, men du använder det. Det är lite trevligt att öppna på det sättet. Ja, verkligen. Och så skriver du så här, varför så jävla glad undrar ni? Ja, det undrar vi ju faktiskt. Varför är du så jävla glad? Ja, jävla sätt. Alla. Ja. Alla, man blir förbannad liksom. Ja. Men varför är du så jävla glad då, Kristoffer? Du får ju berätta. Du får ju svara. Ja, jag har ju... Jag har träffat en tjej i mitt liv som betyder väldigt mycket för mig. Som gör mig glad mest hela tiden faktiskt. På vilket sätt då? Nej, hon är fantastisk. Underbar. Får mig att skratta. Typ och le hela tiden. Typ nu, jag ler inte så jätteofta annars. Men hon lyckas locka fram de bästa sidorna i mig typ. Så att, vilka är de då? Men fotbollstalanger har och lite. Ja, precis. Jag blir en mycket bättre hockeyspelare och allt möjligt och kan hoppa höjdhopp helt plötsligt. Jag har aldrig kunnat innan. Men alltså, jag vill också träffa henne. En vill sån. Du träffa henne? Ja, en sån som hon. En inspiratör. Jaha. Ja, jag vet inte. Jag kan se om hon har någon vän. Jag tycker ofta att jag blir bättre på allt om jag mår dåligt, ja. Alltså, hur tänker du då? Ja, om jag är riktigt nedbruten. Då skärper man sig lite. Ja, det gör man faktiskt lite grann. Men det är ju kul för dig, Kristoffer. Du kanske bara oftast det känns ju lättare när man är lite lycklig. Liksom, jo, men det är ju faktiskt så. Men är du nyförälskad liksom? När var det här? Vi träffades första gången i sommar så gjorde vi. Jag var ute en kväll då. Och hon jobbade på nattklubb där då. Eller jag känner henne lite sen innan då. Var en gemensam vän. Och stod jag där lite halvt smådagen och tänkte nej, nu jävlar, för jag har spannat in några gånger innan då, men aldrig vågat ta kontakten så egentligen. Så tänkte stod jag, du på långt avstånd och tittade väldigt länge? Ja, precis, väldigt otäckt. Dök fram bakom en buske, tittade lite där. Nej, men så tog jag mod till mig och så gick jag fram till henne och hälsade och började prata och hoppas på att hon skulle sluddra så mycket, men tydligen gick det hem. Du ansträngde dig där så fint som man gör. Ja, jag gjorde faktiskt det. Det var trevligt att träffa dig. Jättekul. Ja, men det gick bra. Det föll väl ut, Onika. Ja, det gick jättebra. Sen pratade vi alltså mest typ Facebook, sms och sånt där rätt länge då. Men sen så en söndagkväll tror jag det var så hoppade jag upp på motorcykeln och så åkte jag till henne och så träffades vi på en skolgård där hon bor. Och pratade. Och en skolgård det, där hon bor? Ja, ja, i närheten av där hon bor. Ja, precis. Så träffades vi där och pratade. Och sen så gick det bara... Gjorde du sådana och donuts stå framför henne? För att styla. Stegade och körde omkull och kom och dubbade. Kolla på den här då, kolla på den här då. Ja, men det är en bra plats. Sen efter det så, absolut. Det kändes nästan som när man var 14-15 då när man träffade någon. Precis. Då man gick till skolgården och satt på en bänk och pratade. Men sen efter det så har det bara gått framåt. Är ni ihop då eller? Nej, det tror jag inte vi är. Men vi dejtar ju absolut. Och nu i veckan så ska vi till Halmstad och titta på Soran och Betnér. Det ska vi. Och sen så vi bor på hotell. Och men alltså, grejer. Vart går gränsen mellan dejta och vara ihop? Om man liksom berättar i radio att man har träffat en tjej som gör, som liksom gör en som glad så man blir bättre på allting. Är ni inte ihop då? Bra fråga du. När blir man i sådana fall ihop? Jag vet inte, men jag tycker fortfarande hänger ihop lite som det här fråga chans-grejen liksom på något sätt. Men ska du inte fråga chans på henne då? Jo, men det kanske Kristoffer, gör det då. Passa på nu i radio. Men det kanske beror... Vänta nu. Passa på nu i radio. Hon ligger nog och sover nu ändå, tror jag. Det är alltid någonting, Kristoffer.
Ja, för det är väl ja. Det, Kristoffer, att hon jobbar natt och bor en bit ifrån dig. Alltså. Det är ju... precis. Men alltså, det känns ju som att det är... Förlåt att jag avbröt här när du skulle svara på frågan. Men det känns ju lite som att det finns en jävla linje där. När kommer jag komma ihåg vad jag skulle fråga? Det är en jävla linje. Exakt, ändå. Så vi kan ju övergå till det Jörgen pratar om. Nej, men hon är långt ifrån, hon jobbar på natten, men ni skickar sms, du skriver så här, men det första jag ser när jag vaknar och ser hennes godmorgon sms, det sista jag gör när jag somnar är att önska henne världens bästa natt. Men ändå är ni inte riktigt ihop. Är det avståndet som gör att ni bara dejtar, eller? Alltså jag tror väl att i och med att vi kanske, om man säger, dejtat seriöst inte mer än att bli en månad eller någonting, så tror jag just att man känner fortfarande väldigt mycket på varandra. Alltså att vi trivs förbannat bra ihop och vi har det jättekul och mysigt och allt sånt här. Men man vill väl ändå kanske ta det lite långsamt då, så man verkligen vet att det här är 100%. Så man hör ju på dig, Kristoffer. Ja, du vill ju mycket. Man måste vara lite smart också. Ja, precis. Och så därför sitter du och fläckar ut det här i radio nu. Ja, precis. Nej, jag bryr mig inte. Men du, det är ett bra tillfälle då om ni ska ner och se stand-up och bo på hotell ihop. Då får ni verkligen chans att testa. Liksom. Ja, visst, absolut. Men det ska bli jättekul. Ja, det förstår jag. Vad är det hon ska få höra? Hon ska få höra Kent Kräm, det är lite våran låta. Varför det? Men inte ihop, herregud! Nej, men på något sätt så tänker jag alltid på när jag hör den låten. Men när jag lyssnar på den tillsammans, för den kommer ju inte föregår direkt. Nej, absolut inte, utan den har vi lyssnat på tillsammans. Så kommit överens om att vi gillar den båda. Vi satt och ser i soffan där och körde handuppräckning. Först det gemensamma beslutet. Vilken låsa vi tar, så att jag kryssade för och sen så drog vi lapp och röstade. Då har vi nästa låsa, det är Kent med Kräm. Vad tycker vi om den? Ja. Hur många låtar gick ni igenom innan ni godkände den här som en annan? Hur många morgonsolar fick den? Paradiso, Bailando. Nej, den gillar vi inte. Kräm Kent, ja. Du, innan vi spelar den, varför kallades du för ryssen? Det är när jag hade en inflyttningsfest en gång i tiden. Så skulle jag ha ett tema på den festen. Jag tänkte, Ryssland är ju kul. Det är jätteroligt med Ryssland. Firar ni det här nyåret som David pratade om? Det ryska, speciella ryska? Nej. Det gjorde vi inte, utan det var mest bara vi klär ut oss till någonting som har med Ryssland att göra och sen så dricker vi bara sprit och det slutade med att alla låg kräktes innan klockan 10, så vi kvart över 10, 10:30 på kvällen så hade alla gått hem och jag hade städat i typ 2 dagar och slutade katastrof. Nu har jag hittat din tjejs blogg nu. Ja, men... Det var inte svårt. Om du undrar varför Hanna var så tyst. Och ståka er. Kartla hon eller din flickväns liv. Du vill verkligen träffa en Hanna. Nej, men jag tycker det är intressant att få ett ansikte på folk man pratar med. Du pratar inte med henne nu. Nej, men jag pratar ju med han. Är det du som sitter vidare på hennes rygg här på något sätt? Är det du det? Nej. Nej, jag tror inte jag är med på bloggen. Nej, okej. Okay. Men du, då får hon den här. Vi hoppas att hon vaknar till nu då och till tonen av Kent annars, och Kräm. Annars får hon väl lyssna i efterhand. Ja, och lycka till med allt och att det går bra. Ja, tusen tack. Ja. Tusen tack. Ha det fint, Kristoffer. Detsamma. Hej, hej. Detsamma. Hej då. Hej.